Ja, men då håller vi tummarna. Tack. Är du färdig nu? Yes. Och vad blir det? 2-5 på Hunter Jack. 2-5? Yes. På Hunter Jack? Mm-hmm. Varför Hunter Jack? För att det är min favoritfilm, Good Will Hunting. Vi har ju pratat om det så många gånger. Du ska ju inte betta utifrån ett känslomässigt perspektiv. Vad bettar du på? 25 spänn på Lummy Lummy. 25 spänn? Ja, du måste betta med måtta. Snål, smålänning. Varför Lummy Lummy? Jag har tittat lite på hur Lummy Lummy har blivit utfodrad senaste året. Så jag tar det professionella perspektivet och det kryllar av ekologiska, närproducerade morötter. Lycka till. Hunter Jack! Kom igen, Hunter! Ja, kom igen! Hunter Jack! Hunter Jack! Hunter Jack! Ja då, det är liksom... Nej, jag kör igen. Nej. Jo, nej. Jag har en säker i nästa. Nej. Tvåan, Karamia. Ja. Det är möjligt. Nej, Måns. Nej, inte en gång till. Vi har ju pratat om det här så många gånger. Speljävulen och alltihopa. Tjena, Kim. Ja, det är jag igen. Du, spärrar du Måns kort? Amexit också. Allihopa. Bara rakt av.